God morgon Hedberg. God morgon Svensson. God morgon förresten. Ja, klockan är 11. 11. Vi har jobbat. Vi har tränat en timme och nu har vi gjort oss redo för en dag i barbecuens tecken. Jag måste säga att du såg väldigt stabil ut på träningen. Ja, ska du säga. ja. Janne och Rickard, de är på mediadag idag, vilket innebär att de sitter och intervjuar förare och gör den biten. Och tills de kommer tillbaka och ska ansluta så tänkte vi att vi ska testa lite mer barbecue. Vi fick tips på Valentina som är så här Tex-Mex barbecue som Tommy på Arroganta Svinet tipsade om och några till också har snackat om. Och så har vi ett par ställen till vi ska försöka hinna besöka. Och sen så blir det lite roligheter när Rickard och Janne kommer tillbaka. Men ja, vad säger du? Du börjar kurra som satan i kistan, va? Ja, alltså grejen är, vi har inte käkat frukost än. Inte käkat någonting. Johan. Ja, förlåt. Ja, å andra sidan så åt vi typ en hel hogg igår. Det är lugnt ändå. Men du, jag tar och beställer en Uber. Ja, men gör det. Och så tar vi och rullar vidare. Och ja. Så bara, woof, till Valentinas. Perfekt. Hi, how you doing? So let us walk right into the forest, to the trees and the rising sun. It is something we can't outrun. Hör du, berätta om det här stället. Vad är det som gör det här speciellt? Du, det här är Valentinas Tex-Mex barbecue. De ska ha brisket tacos och massor med andra godsaker. Nu när vi kom hit, vi brukar alltid fråga så här, okej, om vi filmar. Då visar det sig att Miguel Vidal som har det här stället, han ska vara på Holy Smoke i sommar. Ett bra läge om något att åka till Holy Smoke, eller hur? Jag tänker så här, jag beställer lite käk. Du tar lite B-roll runt omkring. Ja. Kolla anläggningen. Sure. Och så plockar jag in maten. Ska vi sitta inne och äta? Ja, men inne, det finns väl lite inne, eller? Vad sa du? Ja, men det kanske är där borta. Jag vill fråga, annars sitter vi ute och äter. Ja. Det är bara, det regnar ju bara lite och sådär. Ja, exakt. Fan vad gott. Nu är jag ju svinhungrig. Du, ska du sätta en nål på Uppsala här? Du är den Nej. Första i Uppsala. Nej, vad fett. Det här är ju roligt. Uppsala. Nice. Perfekt. Ja, bra. Du, nu går in och tar plats. Ja. Ja, men du, kolla. Jaha, ja. Ja, det här kommer ju att slinka ner. Ja, absolut. Det är ju inte sant, alltså. Kolla på det här. Vad ska jag börja med, tycker du? Ribsen? Ja, men... Nej, vi börjar med korven. Med korven, okej. Okay. Kolla vilken... vad fint det är inne. Vad sa du? Man älskar ju det här. Det känns som att man är på någon log... logdans eller på landet. Hur? Det känns precis så. Jag känner mig hemma. Det är bra tryck i korven. Den är lite grynig. Jag tycker att det tilltalar mig mer än den är inte fullt så grynig. Den är väldigt god i smakerna. Den är väldigt stark. Så har vi lite bönor här, va? Mm. Bra smak. Lite ris. Ja. Mm, det funkar. Mm. Mm. Men nu, va? Kolla på det här. Jag ska komma lite närmare. Så får vi lite... Det var någon som skrev igår att vi skulle ha lite mer närbilder. Ja, ja, ja. Mera närbilder på maten. Ja, då ska vi ha det. Det är bra. Mm. Söta. Mm. Bra rökighet i dem. Riktigt bra rökighet. Och sen så... Åh. Oh, wow. Mm. Jättegod röksmak. Och de är ju väldigt, väldigt möra. Och... Oerhört feta. Men alltså... Mm. Det låter som en fullpoängare då. Mm. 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 Nej. Mm. Alltså du... Jag hade ju gått till brygga för de här vilken dag som helst. Men... Mm. De är nästan lika bra som de igår, men de är ju helt magnifika. Mm. Vad gjorde de igår bättre då? Mm, kanske smaken. Kanske att det var lite mer salt och peppar på dem också. Liksom. Men röksmaken i den är jättegod. Och sen så här då. Nu ska vi se. Det där är någon taco.
taco-variant, eller? Mm, precis. Här har vi ju en, det här är väl deras carnitas. Med brisket. Och så är det ju lite, det här kan jag tänka mig lite halvstark. Silverlök, någon salsa. Mm. Det droppar lite också. Tortillan är ju jättegod. Och så här brisketen till. Ja, är suverän. Jag tror och hoppas att de kommer med den här morotkakan vi beställde också. Ja, men det skulle de nog göra, tror jag. Ja. Och så köpte jag faktiskt lite beef jerky som de gör själva här. Kolla här då. Fan, det här vet jag, minns jag inte ens vad det var för någonting. Jag kan känna skenat lite. Det här är nog fläskkött, tror jag. Och det var väldigt milt i smaken. Nästan lite sött, men åh gud så gott det var. Kolla, det bara rasar sönder. Den här var helt outstanding. Det här är bland det godaste jag ätit här. Och sen så, att den här röksmaken finns med där hela tiden. Overall, 8, nästan 8,5. Ribsen var jättebra, den här var svingod, den här var god och det här var bra. Men den här kommer du älska. Jag säger som jag brukar säga, Andreas. Kommer inte att sätta och äta nu. Men du, jag vill fråga bara, vad kostar det? Ja, men ungefär $66. Nu har vi beställt väldigt mycket mat. Och så 2 påsar beef jerky också. Och en morotskaka. För det stod att man absolut måste prova den. Ja. Så det är ju ganska mycket. Men som sagt, vi har beställt väldigt mycket mat också. Där hittar du lite morotskaka också. Jaha, det var liksom... Det var tydligen en order på att man skulle ta det här. Mm. Så då måste vi testa. Jag älskar morotskaka. Jänkarna är inte kända för att göra så bra kakor. Det blir oftast för mycket liksom. Ja, men låt oss se vad det här har att erbjuda. Men alltså morotskaka är ju svingott. Den är nästan lite så här underbakad. Alltså den är nästan liksom lite kladdig inuti. Men ja, fy far vad god den var. Ska vi till något mer ställe nu? Ja. Jag tänker att vi åker till Smoky Denmark Sausage Company. De gör korv, apparently. Och de är uppe till 3:30. Så att det är ganska lagom att ta det nu. Sen tror jag kanske att Janne och Rickard börjar bli klara så vi kan möta upp dem. Men vi beställer en Uber. Och så åker vi till Smoky Denmark. Så ja, vi ses där om en liten stund. Gött! Yes, då har vi... Smoky Denmarks. Ja, lustigt ser man lite namn. Snyggt här i bakgrunden. Där har vi det. Eller hur? Det ser ut som en pölse på skylten. Så vi heter det... Jag vet inte riktigt storyn bakom det här, men det är många som snackar om det. Att de ska vara duktiga på sitt kött. Så det lär vi bli varse om. Det lär vi bli varse om. Förhoppningsvis har de också en toalett. Jag håller tamme tusen på exploderar. Så att... jag säger att nu går vi in. Bara det är värt att fortsätta titta. Nej! Smoked sausage. Yeah. We try the hot link, the Baudin, and one more. Recommend me one more. Okay. Okay. De dåliga nyheterna första. Det fanns inga toaletter inne. Exactly. Jag frågade inte ens. Nej. Men de var jättetrevliga. Ja. Och det här är ju alltså... Okay. Visste du att... jag trodde du skulle käka här inne. Ja, det trodde jag också. Ja. Det var ju inte riktigt ett sånt ställe. Utan det är ju en korvproducent. Men kolla här. Här är deras beef jerky. Här har vi snacksticks. Och sen har jag påsen fylld med massa smarrig korv. Och det här är faktiskt en korv som jag har varit sugen på att testa länge. Det här är alltså en Baudin. Så det här tänker jag att det här grillar vi vill hem. När grabbarna kommer hem från sina intervjuserier och hela det paketet. Ja, men då har vi lite schysst korv att servera. Men du, nu tänker jag så här. Nu har jag beställt en Uber. Igen. Uber. Ja, och sen så åker vi tillbaka till hotellrummet. Eller till, inte till hotellrummet, men till lägenheten. Ja. Ja, för där vet jag att det finns en toalett. Ja, det är bra. Då ska vi möta upp Janne och dem och se vad som händer helt enkelt. Då gör vi så. Yes, nice! Gå där då. Jag går hitåt, ja. Hello! Hi. Hur går det nu för dig? Jo, men jag håller ihop det. Jag är inte jättepig på att det är för mycket så här gupp och sånt på vägen tillbaka. Nej, just det. Nej, ja, närma mig panikslagen gränsen. Jag är ju sugen på att trycka till på din buk. Ja, jättekul, jätteroligt.
Men du, det här är ganska fett. Kolla ut här. Här kommer en sån här Argo. Det är ju sån här självkörande bilar som vet du, får du ut och testar. Var ser du den? Den står här på andra sidan korsningen. Så jag kan filma. Här kommer vi åka förbi den. Ja. Där har vi den. Visst. Ser ut lite som en sån här Google Street View-bil. Ganska fett det där då. Sådär ja. Sådär ja. Nu är vi hemma. Jajamän. Ja. Men du, jag tänker nu går vi upp, går på muggen, lägger ifrån oss lite grejer, stoppar in korven i kylen. Sen måste vi sticka ut kanske, vi har inte ätit så mycket idag än. Vi har inte fått upp så mycket innehåll i den här videon. Nej, eller hur? Så vi ska sticka iväg och på ett ställe till. Minst? Ja, minst ett ställe till. Jaha, okej. Okay. Men du, haka på in. Lite awkward här att vi stod på balkongen, men det var ju så jäkla bra ljus här. Ja, det var mycket eller bättre. Eller det var så jäkla dåligt ljus där inne snarare. Du, så här är det. Har vi pratat om det tidigare, men jag är inte helt otippat. Jag gillar ju att prenumerera på så här mat och sånt. Men jag prenumererade på beef jerky under en period, men det kom så sjukt mycket. Och då var ju från här, typ så här små, genuina producenter runt om i USA. Väldigt gott. There is only so much beef jerky one can eat. Det här köpte du från... Danish, eller? Nej, det här är från Valentina. Ja, okay. Och grejen är den att det här gör de på sin brisket. Och så gör de den inne i sina smokers. Och då tänker jag att det här måste vara jättekul. Man tar hem den här Texas smokern som jag har. Jag står ut på landet. När den kommer hem, då ska jag ju börja göra egen sån här beef jerky. Så man kan annars göra i mattorken, men det är kul att göra den ute på röken också. Den här heter Fuego. Vad betyder det? Inte en aning. Vet du det? Men borde betyda att den är stark. Ja, det märker vi väl. Du är ju lite känslig för stark mat, så det behöver inte betyda att den är astark om du tror att den är stark. Mm, den är stark. Ja, okej. Okay. Vet du? Är jättegod. Vänta. Nu är det. Nu blir jag åka. Jag förstår att den ska vara lite tjock den här, eller att folk tycker om det. För de kan gå och tugga på den som tycker någon så här tuggtobak eller någonting. Men jag tycker att den blir för tjock. Mm. Nu har jag lite tunnare skivor. Men smakmässigt, ja, nu har hettan försvunnit. Mm. Smakmässigt är den fantastisk. Den är rökig. Någon salt. Nej, men man får verkligen... Okej, man får jobba igenom det här. Men som snacks är det ju grymt. Men nej, jag skulle ha haft en lite tunnare. Mm. Oh. Nu kommer hettan. Igen? Nu kommer hettan. Ja, nu känner jag. Eller tog du en till? Ja, men prova den här då. Mm, det känner ganska seg, känner du? Får jobba lite. Det är ganska bra klösningen, eller hur? Mm, det kommer väl mer och mer. Det kommer efter. Medan jag tuggar ur kan du berätta om vad du ska göra nu. Nu ska vi åka till Bangers and Beer som vi har fått tips om. Ska vara, det är bland annat Holy Smoke som tipsar, men det är flera andra också. Som är öl och korv. Det känns ju grymt bra. Vi ska se om Janne och de är klara till det som vi möter upp. Mm. Jag tar den lite till då. Jag kommer inte kunna prata nu. Okej. God dagens. Hej Andreas. Hur mår du? Prata in i din mikrofon. Ja. Nej, men det har varit jättemycket att göra, men bra crew. Ja. Amerikansk crew från Co-Force. Och alla förarna som vi ville ha vi fått, plus några till. Fett. Så att, ja, nu käkar vi. Nu går vi in och käkar. It feels like love. Yeah! Du, Blomqvist, är du mätt? Vilken god korv. Ja, jag tog en vanlig bratwurst. Jag tyckte den var lite torr. Nej, min var toppen. Alltså, men vi åt ju så mycket innan. De hade jättegod förrätterna. Det var pigskin, som är liksom lite lätttorkad gris va, som de har friterat. Så blir det liksom crackling, skulle min svärfar kalla det. Vet du vad ni påminner om? Såna rischips. Ja, just det. Exakt så. Ja. Samma konsistens, fast godare. Ja, och så hade de en bra krydda på det som var inte så feta. Liksom. Mm. Och så var det små cheese puffs. Mm. Det var liksom friterad ost. Mm. Inte undrar vad man är med. Och sen så var det typ saltgurka, kluven, i långa stänger. Som de hade doppat i någon frityrsmet med lite hetta i och friterat dem. Mm. Det är supergott. Ja, det var jättegott. Ja. Och jag tog en jalapeno och cheddarostkorv.
Ja, och en mac and cheese och till. Och en mac and cheese till. Ja, men också den med jalapeno faktiskt. Och jag åt en bratwurst. Eller jag åt inte en bratwurst, jag åt lite av min bratwurst. Men det problemet var att jag var ju mätt redan innan när den kom in. Man kan säga att vi kom med lite olika status interest där. Jag hade inte ätit på precis hela dagen. Och vi hade ätit precis hela dagen. Ja, exakt. Ja. Så att vi var lite uneven om man säger när vi kom in. Men du, det här området, det är ju skönt. Du har ju snackat upp Austin en del, va? Och vi är ju nu är mitt inne i Austin. Mm. Och det som är häftigt, det är lite höghus runt omkring. Men sen ligger det här en massa food trucks, det är en massa små bar och restauranger. Och det är ju så gamla så här liksom... Det är häftigt. Och sen, Andreas, vänd om här lite. Så kolla in här på gården. Och det är liksom, om det nu hade varit väder, vilket det inte är idag, det är ju fan svinkallt ute. Så har de ju ytterligare då, så man kan äta och de kan ta in mycket folk här. Nu satt vi inne och käkade, vilket funkade alldeles utmärkt. Och så har de ett berg med ekved ligger där ute. Man kan ju tänka sig vilket drag det är när det är lite fart. Och alla smokers är igång och det är något band som står och spelar där. Och, ja. Whole Hog Barbecue. Att det inte står barbecue på ditt tak hemma, det fattar inte jag. Ja, jag har sagt samma sak till Linnea, men hon tycker inte att det ska göra det. Jag vet inte. Men jag ska prova hemma. Men hörru, vad är Rickard? Han är faktiskt på Circuit of the Americas. Kota. Just det. Han har ju också varit på Content Day som det kallas. IndyCar har haft Content Day då. Ja. Där alla förarna har ställt upp på intervjuer. Och man har requestat i förväg vilka man vill träffa. Så har de haft en lista. Och just lilla Viasat fick ju ett rum. 3x2 meter stort ungefär. Världens fulaste rum, men funktionellt. Mm. Och där ställde vi upp kamera och 2 lampor och så 2 stolar. Och sen var det bara in, ut. In, ut. Det är som sällskapsresan när han ska ta de här korten i fotautomaten. In, ut, in, ut. Ungefär så. Men du, om vi intervjuar då IndyCar-killarna, om vi lite snabbt, om du jämför med F1... Nej, men det går inte att jämföra, för att det är 2 helt olika saker. IndyCar-killarna, de är som en enda stor familj. Mm. I Formel 1 är det ju väldigt tajta, vattentäta skott mellan alla team. Så att, och det är fair, så kan det vara. Men just IndyCar är väldigt mjukt och bra på det viset. Och några favoriter idag, Simon Pagenaud som vann Indy 500 förra året, vilken skön kille. Jätteglad, mötte mig hela tiden och liksom skrattade, berömde frågorna. Supertrevlig. Ja, han känns ju mysig. Alexander Rossi som också är väldigt, väldigt bra förare i IndyCar. Samma sak där. Super med på noterna och svarar ärligt på frågorna. Då blir det roligt att ha det här jobbet. Ja, för du gör ju tusentals intervjuer. Och när de alla bara svarar rutinmässigt och svarar enligt sitt formulär, ja, då blir inte ditt jobb så roligt heller. Nej. Men om de orkar fortfarande, nu är det klart, säsongen är inte dragit igång än. De börjar också, jag menar, kolla Felix igår när vi var ute och käkade middag. Och bara, ja men ska vi kul bara köra igen? Han bara, Och det här är ju en del av deras uppstart. Ja. De står ju som frustande tjurar liksom vid startlinjen nu. Men det var trötta ögon på slut. Jag var ju där 7 på morgonen och stack därifrån 3. Ja. Och förarna, de är ju klara med det de kanske ska göra framför kameran vid 3. Men ja. Sen ska ju de ut i banan, gå trackwalk, sätta som ingenjörer. Det är mycket jobb kvar, så det är oerhört långa dagar. Och så ska de vara fräscha i morgon bitti sen. Och då ska de sitta och köra. Och då ska de köra när det regnar också, vilket inte de hade hoppats på. Oj. Men så är det, för det är den typen av väder. Du, så åker vi tillbaka till lägenheten. Mm. Så ska vi chilla lite, så får vi se vad som händer lite senare ikväll. Jag ska ligga på soffan en stund. Alltså, ja, men jag måste jämna ut. Jag känns som att jag har ätit liksom en bison också. Och sen så väntar vi in, vi heter Rickard. Mm. Och så får vi se om vi hittar på mer ikväll. Och sen imorgon bär det av ut till Kota. Ja, tidigt. Tidigt? Det är ingen sovmorgon imorgon. Hur tidigt är det racet? Ja. Eller ja, men racing, jag tror att vi är ute 7:30 kanske. 8. Ja, exakt. Okej, okay. Nu åker jag och lägger oss på soffan. Så är jag med så. Ja. Jesse was born on a winter's night in the middle of a storm. The road was blocked so Jesse was born in this old house. Det blev ingen utgång. Nej. Alltså, vi kraschade ju helt här inne. Alltså, jetlaggen kom ikapp oss. Jag tycker ni är dumma, för ni säger att jag snarkar. jag gick in och la mig på sängen. Jag tänkte, jag ska bara vila lite och höra. Du var inte snark. Nej. Jag snarkar ju inte. Klockan är ju 8. Ja. Vi kommer inte härifrån någonting mer idag. Vi är helt körda. Det finns inte en chans. Jag har ju gått som en äggsjuk höna här. För jag har sett dem och så somnade jag. Ja, och det gjorde du. Mm.
Nej, katastrof. Mm. Men den kulinariska resan fortsätter, kolla. Eller hur? När jag var till Vegas för typ 15 år sedan, då köpte vi på flygplatsen såna här cinnamon sticks. Mm. Och det är ju som kanelbullar. Just det. Med extra mycket socker och kanel runt. Nej. Och här ligger de ju, det här är från Domino's. Just det. Ja. De som säljer dem. Och vad heter det? Och sen så häller man över en frosting. Så det är ju liksom, och här är det ju bara... Geggamoja. Ja, och det är som, så god. Ja, det är så sjukt gott. Vi kommer bli så pigga på det här. Ja, nu blir det sockerchock på riktigt. Och Rickard, du fick lite pizza nu. Du har varit ute och frusit på Kauta. Mm. Det var kallt på banan. Det var inte jättevarmt. Men, nej, men roligt. Hur skoj. Åkte ett varv på banan. Mm. Med sådana där... De har som golfbilar i depån i IndyCar. Det där med track walk. Mm. Det har de liksom raderat. Men du, nu äter jag upp det här. Sen går vi och lägger oss. Ja. Och sen imorgon, då går vi ut i banan. Vad vaknar vi då? Grymt! Hörrni, kul att ni har tittat. Det har varit en bra dag idag också. Absolut. Mm, imorgon måste vi äta lite mer också. Fyfan. Hörrni, tyckte ni det var kul? Tryck gärna på like. Det finns lite bra länkar i beskrivningen här under. Och ja, vi ses imorgon igen då. Så Austin out helt enkelt.